Så det finns något viktigt symboliskt i detta beslut. Flickor som växer upp i Sverige ska kunna känna att de är hela människa och att de har möjligheter att ta sig fram i samhället. Herr talman, på skolor och gator och ICA och Friskis och Svettis har flickor och kvinnor velat försäkra sig om att jag verkligen kommer att rösta på en kvinna som statsminister. Så det finns något viktigt symboliskt i detta beslut och att man inte kan förlöjliga. Men det största jämställdhetsproblematiken i Sverige är att alla kvinnor och flickor inte känner att jämställdhet är alltid för dem. Jag har förväntningar och förhoppningar om att regeringen ska bli ännu tydligare på den punkten. På samma sätt förväntar jag mig att en feministisk regering ska gå i täten för att internationella arbetet mot barnäktenskap, könsstympning, människohandel och sexuella våldet. Jag ser fram emot att både samarbeta med regeringen och att ställa krav på den. Magdalena Andersson ska både känna att det finns krav och förväntningar, men också systerskap. Därför väljer jag i denna gång att trycka grön med förhoppningar om att en röd statsminister. Now history is being made in Sweden. The country's parliament is all set to elect its first woman prime minister after Social Democratic Party leader Magdalena Andersson hitched a last-minute deal with Sweden's left party. The deal was about raising pensions and health insurance in exchange for its support in the parliament. The vote is scheduled to take place later today. Andersson took over as a leader of the Social Democrats from outgoing Prime Minister Stefan Lofven earlier this month. However, she needs support from outside the ruling minority coalition with the Greens to be confirmed as his successor. The left party leader, Nooshi Nadugostar, said that she will back Andersson as the prime minister. Now, if elected, Andersson would formally take over her functions following a meeting with King Carl VI on Friday. She would replace Stefan Lofven, who resigned on November 10th after 7 years as prime minister, in a widely expected move aimed at giving his successor time to prepare for the country's September 2022 general election. But even if Andersson is confirmed as prime minister, it is not certain that parliament will back the budget.